Oj! Gör det! Vad ska vi göra? Åka skidor. Ja, Sebastian har ju lånat ett par slalomskidor från, vad heter, fritidsbanken. Ja. Och jag har mina snowblades som jag har haft i typ 20-25 år. Mer än 8 år ändå. Ja, det är mer än 8 år, så jag hoppas de här fortfarande har något glid i sig. Vi ska fara åka lite här på Bräntberget mitt i Umeå bara. Jag tror det fortfarande. För förut när vi åkte där, då funkar de jättebra. Ja, vi var här en gång förra vintern. Och då lånade vi skidor till dig också. Men du tyckte inte det var så himla roligt då. Men vi tänkte vi ska prova nu igen. Mm. Kanske att du börjar gilla det här. Jag tycker det är jätteroligt. Jag har åkt mycket när jag var yngre. Men nu är det ett tag sedan. Så ja, vi ska prova att åka. Vi ska fara. Chloe och Theodor är här också. Så. Och stampa. Känns det, Sebbe? Lite läskigt. Ja. Det är ganska högt upp. Och du åker ganska länge. Du åker försiktigt. Du har ju åkt mycket skridskor. Det är ungefär likadant. Man bromsar ju på samma sätt. Jag kan hålla i din stav när vi åker. Ska jag göra det? Så att du inte åker så fort. Ja. Mm. Ja, riktigt bra. Oj, hur gick det där? Gick bra. Jag ställde upp. Så. Då tar vi igen. Jag ska hålla i stavarna. Okej. Stå upp. Sebastian gjorde illa sig. Nästan direkt, så han har gett upp. Så då får jag åka lite grann själv. Så ska jag åka och kolla till han lite grann sen. Vad tråkigt, han åkte inte ens ner en gång för hela backen. Det har varit en kort slalomdag för honom.
Vi åker en gång till. Vi tar med Jennifer. Så åker vi en gång till. Ni kommer tycka det är jätteroligt. Bra. Kommer ni säga det? Vi låter det här. Jag tycker det är kul att gå med alla gånger, okej? Ja, vet du, vi hinner inte åka så mycket mer idag. De stänger dem en stund. Men vi hinner åka en gång. Kanske två. Vi fara. Vadå aldrig? Nu har du åkt ända hit. Vi kan inte åka upp och svara aldrig. Ni var ju jättekaxiga där nere. Vi ska bo här. Ja, precis. Om ni åker här, här är inte lika brant. Och så är det mera snö. Ja, precis. Om ni åker här är det jättebrant. Vi åker. Ja, en liten bit till. Jag hoppar ner. Jag vill lite använda dem. Ska jag ta dem eller? Ska jag ta dem? Jag tar dem. Hej. Vi lukkar det med åt. Ska du åka med AE? Kom! Ska du åka med AE? Ja. Kola, har jag in kol. Nu ska jag och plojåka. Ska du sitta fram? Ja. Okej. Okay. Skidskolan som får åka i backen just nu. Oj! Gör det! Det går inte att styra skralan. Den får ju rakt in i alla människor. Nej, ni måste göra så här. Men det går inte när man sitter på. Det är faktiskt man måste göra så här. Och sen tackla så där. Också om man lägger sitt hand utanför den skralan, då kommer det faktiskt svänga. Ja. Man kanske gör det. Om man gör så här då. Då svänger den. Men också, man kan göra så här, ja. Om man åker. Svänger så här, ja. Eller så här. Hej då, alla tittare. Mamma får springa bredvid. Oj. Oj. Åh.
är för länge sedan man åkte. Ja.